Den rullar klart för start, lopp 6. Kort distans är det som gäller i andra avdelningen på V5-spelet. 2 Sipora CD och 4 Global 4Play är båda strukna. 10 hästar med cirka 100 meter kvar till start. Startbilen den axar och de är iväg. Ett dato galopperar istället 6A som BB som är på väg till täten. Markförlusterna startbilen släppte 12 Winner Takes All. 6A som BB till täten. Upp på utsidan kommer 7 Robin Rass. Invändigt läge 5 Idholmens Valentino. I andra spår 8 Esa. Tredje inner 10 All I Ever Wanted. Följs i ryggen utav 11 Märta Lixarve. Lucka till 3 Still Counting. Invänt läge även 9 Faldin Axang. Tillbaka i fältet 12 Winner Takes All. Som avslutar invändigt när vi kommer till 500 meter som klockas 10,6. Hästar som har tjänat högst 50 000 med damer och herrar med varvet kvar till mål. 6 Awesome BB i täten, ryggen till 5 Idholmens Valentino. Först häst gärna spår 7 Robin Rass, 8 Esa, andra ytter. Invändigt läge har vi för 10 All Ever Wanted, förnyad galopp 12 Winner Takes All. Tredje inner en bit bakom 11 Märta Lixarv. Diskvalificerad nummer 12 Winner Takes All, Claes Sjöström. Klungan avslutas av Nio Faldin Axang som har 3 Still Counting på utsidan. 6 som BB på väg till 1000 meter. Följer på utsidan, det gör 7 Robin Rass. Vi har 1000 meters passeringen på 14,1. I ledaryggen följer 5 Idholmens Valentino, 10 All I Ever Wanted som tredje inner. Andra ytter en bit bakom, det följer 8 Esa på väg framåt, 3 Still Counting. In i slutsvängen, 6 Awesome BB. Så kommer in i slutsvängen utan lucka 5 Idholmens Valentino. Där bakom finns 7 Robin Rass och först häst gärna spår. Testar i tredje, gör 10 All I Ever Wanted. Som tar upp jakten, galopp 9 Faldin Axang när vi kommer in mot upploppsrakan. 6 Awesome BB har hand om täten, 5 Idholmens Valentino letar lucka. Mitt i banan 10 All I Ever Wanted. Som tar upp jakten på 6 Awesome BB, lucka 5 Idholmens Valentino. Med Martin Malmqvist drar undan, han är på väg mot målfotoselfie. 6 Awesome BB